Som stadsbo är man ständigt beroende. Beroende av att allt ska fungera. Saker som vi tar för givet, vatten, värme eller el, skulle snabbt göra oss utsatta om de la. Vi är på väg till Emma som bor i en förort i Stockholm. Hon förbereder sig genom att odla, något som hon alltid haft ett stort intresse för. Jag har ju odlat till och från sedan jag var liten. Jag kommer ihåg väldigt tydligt när jag hade en odling där jag stod på golvet i mitt rum, för jag hade inte så mycket plats. Och så hade jag bråkat med min syster och då hade hon sparkat på mina små blommor. De hade flugit av toppen av dem, så det blev inte så mycket av det. Här har vi rädisor. Jag ska nog ställa ut dem nu, för att nu är det ingen risk för att de ska bli frostskadade. Så råkade det komma en liten basilika här också. Det var fin. Jo, men jag tycker det är viktigt att man har förståelse för maten man äter. Och att man ser hur mycket jobb det faktiskt ligger bakom den maten vi köper i affären. Enligt Myndigheten för samhällsskydd och beredskap ska man vara förberedd på att klara 72 timmar helt själv. Men Emma vill helst vara helt oberoende. Om krisen kommer så skulle jag vilja vara beredd med att ha ett förråd med mat. Så att man kan bo i sitt hus under en längre tid utan att behöva ta sig någonstans. Jag drömmer om att ha en egen gård där jag kan vara självförsörjande. Så därför odlar jag. Och nu håller jag på med lite bönor, rockola och rädisor. Det blir inte så mycket när man bor i en lägenhet.